では。
faktiskt grävt på det. Ja, fick jag det. Ja, men det är ingen blav längre. Alltså, vi, nej, det är... De har blandat allting. Och sen massor med kemikalier och smaksatt grejer. Det här var naturligt grönt helt. Det var ju riktigt bra, måste jag säga. Vissa sådana här te, man bokar, man steker te i början med bannor. För att man får en bannorsmak. Vad får man, sa du? Bannor. Bönor. Ja, man steker tillsammans med bönor. Så att te får den här goda smaken från bönor. Jaha, ja.